Hej Ella, vad gör du? Bästa. Tvättar du? Diskbänken och gör fint här. Mm. Så, är det klart nu? Mhm. Lite till. Mm. Vad bra att du hjälper mamma och pappa hålla fint i köket. Var det smutsigt? Nej. Nej. Jag bara koka. Du bara torkar. Då. Oj då, det är lite blött på golvet också. Ja. Det får vi torka.